Don't you know that it's torture loving you? You're turning me upside down, but I'm loving it. I'm still loving it. You're turning me inside out, but I'm loving it. Yeah, it feels like I'm in a hurricane. Hallå Peter. Hej, hallå. Ja, hallå? Hejsan, det här är Erik Saade och idag hoppas jag att ni ringer in. Ni ringer hit och snackar med mig, ställer lite frågor. Och med mig har jag självklart min fantastiska sidekick, Camilla Zamek. Men herregud, vad härligt att få bli kallad fantastisk. Vilken start. Precis. Du är välkommen hit direkt från Allsången skulle man kunna säga. Skulle man kunna säga, eller från efterfesten. Oj, ja du var grym igår. Tack så mycket. Nu ska vi ägna oss åt att prata i telefon med folk som är nyfikna på dig. Men innan jag släpper in lyssnarna så har jag några snabba här. Backpacking eller all inclusive? Just nu all inclusive. Hemlagat eller takeaway? Hemlagat. Hångla eller ligga? Okej, hångla. Okej. Jag är alldeles för trött, jag är ingen höjdare just nu kanske. Okej, jag förstår. 0770 93 00 32 är numret hit till Erik Saade som praktiskt taget ligger på telefonen redan. Och vill man se detta eller hans snygga hatt så går det bra eftersom vi även sänder webb-tv. Sverigesradio.se/P3 är adressen och så klickar man sig vidare till Hallå P3. Precis. Det vill man ju se. Det vill man se. 0770 93 00 32 är numret hit, så släng dig på luren på en gång. David Guetta, Ty Cruz och Ludacris Little Bad Girl. Vilken start. Ja. Man kan säga att vi har diggat. Galen låt. Erik Saade, hela världen vet att du är här. Vi har fått ett mejl från Indien. Hi Eric, I'm your biggest fan from India. You're so talented. My question is, how many glasses of water do you drink in a day? Love Sukriti. Ja, alltså hur många glas vatten dricker du om dagen? Det kan bli väldigt mycket. Jag vet inte hur många glas, för jag dricker inte glas, det är mer flaskor. Sådana här 50 centiliters flaskor. Jag dricker säkert, när jag är ute på turné, 5-6 sådana flaskor om dagen i alla fall. So 5-6 of them if you're listening to us. Of course. Thank you so much for your question. Och nu pratar vi i telefon på svenska, tror jag. Ja. Hej. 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 Erik Saade här, jag hoppas jag hörde någonting. Ja, gud det gör jag. Jag hör det jättebra. Grymt, all right. Ja, jag tänkte faktiskt höra med dig, vad är det gulligaste eller finaste ett fan någonsin har gjort för dig? Är det någon som har gjort ett extra stort intryck? Oj, det där händer ju jämt egentligen, för jag älskar ju egentligen bara när fans, vad ska man säga, när allting handlar om musik. När de kommer fram och säger fan vad jag älskar din musik, eller fan vad duktig du är på scen, istället för att kanske allt annat runt omkring. Ofta så är det mycket frågor om det privata och allt sånt där. Men när så fort det handlar om det jag verkligen älskar, då tycker jag att det är något speciellt. Sen så finns det självklart fans som åker runt och har varit med på 45 konserter och som är med på varenda konsert. Wow. Ja, det är faktiskt 2 stycken tjejer som är med jämt när jag har konsert. Som hade varit på 45 konserter, sa de till mig. Så då tog jag upp dem på scenen för att ge dem någonting tillbaka. Så hyllade jag dem inför hela publiken den gången faktiskt. Vad fint. Okay. Hur glada blev de då? De blev väldigt glada, tror jag. Och jag också, för att jag menar, utan dem är man ingenting som artist. Nina? Ja. Har du gjort något fint? Ja, jag vet. Ja, jag har faktiskt träffat Erik förr. Jag tycker att han är en otroligt bra artist. Jag tror han kommer slå stort. Och jag kommer ihåg den dagen. Sen att han kanske inte kommer ihåg mig, det struntar i. Men jag vet att jag kommer att se hans konsert när han kommer till Furuvik. Så då... Furuvik? All right. Ja. Det ska bli väldigt roligt. Det är en annan radiokanal, men vi tar inte det här nu. Okej. Men då kommer ni ses och det är fint. Grymt. Ja, då ses vi i Furuvik. I alla fall. Ha det så bra Nina och tusen tack för att du ringde. Tack. Tack själv. Ha det jättebra allihopa. Tack. Hej. Hej. Fin Nina.
Ja, jag var inte beredd. Det kom in ett telefonsamtal sådär. Ja, Jag bara, precis. okej. Det är lite vad det här programmet handlar om. Så det kommer hända Absolut. dig i en hel timme framöver. Så att man fortsätter Fett. att ringa till dig. Och det gör man på 077 093 00 32. Men vet du vad? Vi har kollat läget bland våra lyssnare. Okej. Och ja, vad de tycker och tänker om dig. Är du redo? Ska jag få höra Ja, det? du ska få nu? höra det nu. Oj, nu är jag redo. Ja, bra. Okay, 1, 2, 3. I am a popular, I'm gonna get it. Popular, I want sugar, I'm popular. Ja, han gillar Zlatan. Har jag läst. Jag tror jag såg honom på ett mingel på Café Opera faktiskt. En ung skånsk pojke. Mycket trevlig, mycket bra. Men han var med i Melodifestivalen och han heter Erik och sen ett efternamn som jag inte kan uttala. Det är en person som är popular. Jag tycker han är bra. Bra framträdande. Han var så jävla bra. Alltså det var så jävla fett. Jag tycker att han skulle ha vunnit. Till skillnad för hur det gick för Sverige förra året till exempel så gjorde han det ju jävligt bra. Och det skulle nog till någon som honom för att få så högt i placering. Jag tycker han ser ut som en DT så här. Alltså han ser ut som en festare så här. Ja, det kallas för diskoturk. Min namn är bara party, alltså att han festar mycket. Han är inte så fin tycker jag. Och han ser lite det ut. Han kan inte liksom vara så ärrad. Han har nog inte varit med om så mycket i livet liksom, känns så. Jag har hört min flickväns lilla systrar sjunga på honom. Entertainer. Vän. Han ser bra ut. Framåt person. Ofarlig. Han är väldigt omtyckt av små tjejer. Oerfaren. Ja, men det är lite så lammkött nästan. Måste jag ju säga. Glad. Självsäker, framgångsrik. Väldigt ödmjuk. Empatisk. Men han är duktig på det jag gör. Vad ska man säga? En talang. Ja, alltså. Jag gillade diskoturken. En sån ser du tydligen ut som. Jag ser ut som en diskoturk. Vad roligt. Jag har inte hört det innan. Men vilken fantastisk människa som kommer på det. Jag tycker det var sjukt roligt. Något annat du kände igen dig? Eller kändes nej, det jag mest... tycker bara det är väldigt roligt att folk har en bra uppfattning om en. Även om inte alla de kanske var största fans så var det kul att folk ändå hade koll. So put your hearts in the air, put your hearts in the air. Det där var alltså Hearts in the Air med mig och Jason. Faktiskt en fantastisk rappare som också är en väldigt god vän. Ni får höra lite mer av honom snart. Kul, men du vilken hit det här är. Tack så jättemycket. Det svängde här skulle man kunna säga. Webbkablarna liksom vibrerade. 077 093 0032 är numret man ringer om man vill prata med Erik Saade idag. Och det är flera som vill. Det ringer som tusan här. Hej! Hej, det är Isabella. Jag är 10 år och jag undrar hur det är att vara så populär i Sverige som du är. Hej Isabella, vad roligt. Jag tycker det är framförallt väldigt, väldigt roligt att folk gillar det som jag gör. Musiken och framträdandena och allt vad det kan vara. Det är väl det som betyder väldigt mycket. Sen det där med att vara populär eller inte, det kanske inte egentligen är det viktigaste i det stora hela, utan att de verkligen gillar det man gör. Det vill säga det professionella, musiken helt enkelt. Och det tycker jag väldigt mycket om. Det är ju en dröm för mig att kunna göra allt det här, och det kan jag inte göra om jag inte har sådana som er som köper skivan och kommer på konserter och stöttar det. Så är det. Jag tycker det är jättebra. Tack så jättemycket. Isabel, var du nöjd med det svaret? Ja. Ja, men vad bra. Tusen tack för att du ringde till Erik. Tack så jättemycket. Hej då. Hej då. Men det här att vara populär och så, stiger det dig någonsin åt huvudet? Nej, alltså inte stiga. Man får bara försöka inse att man får aldrig vänja sig. Man får aldrig hamna i ett läge där man har vant sig vid att så här ska det vara. För att man måste jobba hårt för det. Varenda framträdande man gör måste man jobba lika hårt för att de faktiskt ska gilla. Sen när de väl gillar det, då är det bara kvittot på att man jobbade väldigt hårt. Och det är så jag växte upp. Jag menar, i och med att jag blev signad när jag var 15, så det tog 4 år innan den hände något. Och då jobbade jag jättehårt. Så att jag kommer nog aldrig kunna låta det stiga mig över huvudet, för att jag vet hur hårt jag måste jobba för att det ska kunna gå så här bra som det går. Hej Erik Saade, jag heter Peter Wolodarski. Jag var med i Hallå P3 igår. Jag har en fråga till dig. Om du var Sveriges statsminister för en dag, vad skulle du göra?
klurig fråga från gårdagens gäst, Peter Wolodarski. Och nu ska man svara så här på rak arm. Jag skulle avskaffa jantelagen. Så kan jag säga. Inte för att det är en lag i sig, men det här med att jag ska prata om det lite mer sen, att man måste få vara den man är, måste få vara som man vill och aldrig försöka anpassa sig efter alla andra. Spännande. Du, ännu mer telefon. Hej. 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 Vad heter du? Jag heter Bastian. Hej. Hade du en fråga till Erik? Ja. Ja. Ja, soft. Och vad var den frågan då? Att han var bäst. Jaha. Vad sa du nu för någonting, Sebastian? Att han var bäst. Att han är bäst. Tack så mycket. Han äger. Vad sa du? Han äger. Wow. Vilka komplimanger, Erik. Ja, tack så jättemycket, Sebastian. Hur gammal är du? 5. 5 alltså. Vad roligt. Ville du säga något mer? Va? Ville du säga något mer? Ja. Varsågod. Att han är grym. Att han är grym. All right. Du är helt fantastisk då, så jag hoppas att vi ses någon gång i sommar på någon konsert. Ha det så bra nu och tack för att du ringde. Tack. Hej då. Tack. Hej. Hej. Underbart. Man ringer till Erik på 077093 0032 eller så mejlar man. Det är bara att höra av sig. Look inside your tiny... Lily Allen, Fuck You här i Hallå P3 idag med ingen mindre än Erik Saade. Hej! Innan så nämnde jag ju lite om det här med jantelagen och jag tänkte snacka lite mer om det. Igår var jag med i Allsång på Skansen. Det var en helt fantastisk publik på över 25 000 människor som stod och hoppade. Det kändes som en enda stor folkfest. Och alla tycktes gilla det de såg. Och själv kände jag när jag gick av scenen att jag kanske hade gjort mitt bästa tv-framträdande än så länge i mitt liv. Även om jag har ett långt liv kvar framför mig som 20-åring. Men jag kände att det gick riktigt, riktigt bra. Sen så kommer man ju då till den här dagen efter där man kanske slår upp tidningar eller läser lite kommentarer och så känner man efter ett tag att vad handlar dessa kommentarer om? Ja, ibland kan de handla om saker som man önskar att det inte handlar om. Till exempel som att jag som person är ju den jag är. Och när man till exempel får en kommentar om sina solglasögon som man hade på sig eller sin jacka eller skjorta och det blir fokus på det och man blir nedskriven på grund av det, så börjar man undra, är det verkligen så Sverige ska vara? Är det så? Ska man inte få vara den man är? Jag är en sån person som alltid försöker vara den jag är. Jag har blå solglasögon på mig när jag går ut för att jag älskar att ha blå solglasögon på mig när jag går ut. Sen kan självklart folk stirra på dem. Men det är väldigt tråkigt att läsa sådana saker dagen efter, kan jag tycka. Man måste få vara den man är. Man måste få lov att sticka ut. Och det tycker jag folk borde våga göra mycket, mycket oftare. Jag blir självklart äldre med tiden, jag utvecklas och jag kommer gå åt mitt eget håll. Precis som att en annan människa kommer gå åt sitt håll. Varför skulle det vara kul om alla gick åt samma håll? Det undrar jag. De enda som faktiskt låter mig vara den jag verkligen är, det är faktiskt mina fans. Så tack som fan för att jag får vara den jag är för er. Det är det som ger mig styrka att fortsätta vara den jag är. Så om nu sanningen ska fram så går vi vidare till nästa låt.